Hej allihop! Varmt välkomna hit till SNS och dagens seminarium. Jag heter Gabriella Kirko Willstedt och jobbar som forskningsledare här på SNS. Och har bland annat ansvar för vårt forskningsprojekt Vård och omsorg i det 21 århundradet. Där dagens seminarium ingår som en del. Sen 2015 så har vi en ny patientlag i Sverige som bland annat syftar till att stärka patientens ställning och främja patienters delaktighet. Och hur det nu är med patientdelaktigheten och personcentreringen inom svensk vård och omsorg är det vi ska prata om idag och förhoppningsvis också reda ut begreppen lite. Så med oss för att göra det så har vi Sara Riggare som är doktorand i hälsoinformatik vid Karolinska institutet. Sara Sim som är projektledare vid Swedish Standards Institute. Carl Svedberg som är vetenskaplig rådgivare vid Centrum för personcentrerad vård vid Göteborgs universitet. Och Kajsa Westling som är utredare vid Myndigheten för vård- och omsorgsanalys, även kallad vårdanalys. Så varmt välkomna till alla er talare. Dagens seminarium kommer ledas av moderator Kristina Kennedy som också är chefredaktör för Dagens Medicin. Innan jag lämnar över ordet till dig Kristina så skulle jag också bara vilja passa på att säga att ni får gärna dela mer av det som sägs här idag på sociala medier. Och då får ni gärna använda hashtag SNS-kunskap. Så med en varm applåd tycker jag välkomnar Kristina upp på scen. Tack så mycket och då ska vi se om jag inte har slagit på min mikrofon. Det var otrevligt av mig. Börja bra. Nu! Hej! Hjärtligt välkomna. Så otroligt roligt och spännande att få vara här och delta i en diskussion om ett så angeläget ämne. Jag är som sagt chefredaktör på Dagens Medicin och jag har med nöje, spänning och ibland viss sorg sett utvecklingen av frågan om patientdelaktighet och vad den kan betyda för svensk sjukvård. Den känns faktiskt helt central skulle jag vilja säga. Som tur är så har vi då hjälp som Gabriella nämnde här av flera inbjudna experter för att ge oss en bas att stå på inför en avslutande diskussion. Så hur kommer det gå till? Jo, vi kommer att få höra från de här särskilt inbjudna gästerna var och en för sig en liten stund var. Och sen som i vår avslutande diskussion så lägger vi då till ett fjärde starkt kort för att kunna diskutera väldigt ordentligt från alla möjliga håll. Först ut så ska vi få höra från Kajsa Westling som är utredare på Myndigheten för vård- och omsorgsanalys som ju har gjort ett arbete, viktigt arbete i flera steg på det här området men nu närmast om en rapport. För att inte bara prata om begreppen som sådana men kanske också lite grann reda ut vad det är vi menar med personcentrering och patienten som resurs och patientdelaktighet. Jag tycker vi välkomnar Kajsa upp med en varm applåd. Tack så mycket. Hör ni mig? Ja. Kul att vara här. Jag ska prata om den här rapporten som heter Från mottagare till medskapare som vi publicerade i oktober i år. Och den bygger på en forskningsantologi som vi har tagit fram tillsammans med WHO som handlar just om vad forskningen säger om vad personcentrering i hälso- och sjukvården är och vad det finns för olika strategier för att öka personcentreringen. Och jag ska prata lite om just vad är då egentligen personcentrerad hälso- och sjukvård. Och så ska jag nämna lite om vad finns det då för strategier enligt forskningen för att uppnå personcentrering. Och så ska jag säga någonting om vikten av att skapa förutsättningar för personcentrering på alla nivåer i hälso- och sjukvårdssystemet. Det här är ju en kort liten presentation, men det finns väldigt mycket mer att hämta i den här rapporten som man kan ladda ner från vår hemsida om man vill. Ja, och vi ser ju i många av de rapporterna som vi tar fram på vårdanalys och även i andra undersökningar att i den svenska hälso- och sjukvården så är områden som är viktiga för patienter som till exempel delaktighet, information och samordning och tillgänglighet är problemområden där patienterna inte är nöjda. Och när vi gör internationella patientenkäter som ni ser ett exempel på där vi mäter de svenska patienternas erfarenheter och jämför med andra länder då lyckas många andra länder i västvärlden bättre än vad vi gör i Sverige.
Och då kan man ju fundera på vad det här personcentrering, vad det egentligen är för typ av begrepp. Och personcentrering har många olika definitioner. Det är ganska närliggande begreppet patientcentrering. Men vi har valt att titta på den här internationella forskningen och valt att beskriva det som att personcentrering innebär att man ska utgå från individens behov, individens preferenser och individens resurser i både behandling och rehabilitering och hälsofrämjande åtgärder. Men sen tycker vi att det är viktigt att påpeka också att personcentrering ska inte ses som en ny styrmodell för vården, som till exempel värdebaserad vård, utan personcentrering är snarare ett förhållningssätt och en etisk utgångspunkt för hälso- och sjukvården. Något annat som vi tyckte var viktigt i det här arbetet är att poängtera att personcentrering kan inte bara ske i mötet med patienten, alltså när man träffar sin doktor eller sin sjuksköterska, utan måste ske i hela processen för patienten. Innan mötet med vården, mellan olika möten med vården och efter mötet med vården. Och det handlar om saker som att till exempel att det finns information om hur man kontaktar vården som patienten kan förstå. Att det är lätt att komma i kontakt med vården och boka ett besök om man behöver det, eller komma i kontakt med vården på andra sätt. Men även också att patienten förstår vad som är nästa steg i vårdet och att vården är samordnad, att alla olika kontakter för patienten är samordnade. Så vi ser att personcentrering är liksom bredare än bara vad som händer i mötet mellan patienten och professionen. Och det här betyder då att personcentrering kommer betyda olika saker för olika individer. Om man är till exempel en patient som har starka egna resurser, så vill man välja sin egen vårdgivare kanske. Man kanske själv vill vara jätteaktiv utifrån sin egen kunskap i beslutet om vilken behandlingsmetod man ska få. Och så vill man själv kunna mäta och monitorera sina egna värden. Men om man däremot är en patient i livets slutskede, då betyder personcentrering sannolikt någonting annat. Att man skapar trygghet för patienten, att patientens närstående kan få vara med och att man tar reda på vad som är viktigt för patienten. Så vi tänker att personcentrering inte kan definieras på ett väldigt strikt sätt. Men däremot så har vi med hjälp av den här internationella forskningen och vårt patient- och brukarråd som vi har på Myndigheten för vård- och omsorgsanalys tagit fram olika dimensioner som vi tror kan beskriva vad en personcentrerad vård kan vara. Och de ser ni här. Och det handlar om saker som att man får stöd att ta hand om sin egen hälsa och sin egen vård. Att man lyssnar aktivt på patienten och efterfrågar patientens erfarenheter och resurser. Att man behandlar med värdighet och respekt. Att man får tillgång till rätt vård och kompetens. Att man tar hänsyn till individens egna preferenser och behov. Att man får delta i vården, men också att man får tillgång till information om sin vård och faktiskt själv kan bidra med information in till vården. Men även saker som att man kan kommunicera med vården och att man får samordnade insatser som progress och kontinuitet. Så det här tänker vi en beskrivning av att så här kan hälso- och sjukvården vara när den är personcentrerad. Men det kommer sannolikt vara olika för olika patienter. Om man tittar då på forskningen i den här antologin, så kan man se olika strategier för att öka personcentreringen. Vi har valt ut några av de här strategierna som vi beskriver i rapporten. Och den första handlar om att behandla patienten som en person med respekt för hennes behov, preferenser och resurser. Och det handlar ju till exempel om att fokusera inte bara på patientens medicinska behov, utan på andra saker som är viktiga för patienten. Och det här är liksom viktigt såklart ur ett mänskligt och etiskt perspektiv. Men om man tittar på forskningen så ser man också att om man har positiva erfarenheter av sin tid i vården, så kan det också kopplas till positiva hälsoutfall, så till exempel mindre biverkningar och komplikationer. Och ett sätt att göra det här är ju att man måste då lyssna på patienten ordentligt och lyssna strukturerat på patienten. Och där har vi Centrum för GPCC, Centrum för personcentrerad vård i Göteborg, som Carl representerar här. De har tagit fram en metod, kan man säga, kring det här som man kan kalla personcentrerad vårdplanering. Och det är ju ett sätt att lyssna på patienten i partnerskap. Och den har man även forskat på, och där har man sett positiva resultat i studier, till exempel att patienter får högre tilltro till sin förmåga, symptomlindring och minskade vårdtider. Vi tänker en annan viktig del av personcentrering som gör att vi ser det på ett ganska brett sätt. Vi tror att saker som tillgänglighet och samordning och kontinuitet också måste ingå i personcentrering. Vi vet att det här är tre områden som är väldigt viktiga för patienter, och vi vet också att det här är tre problemområden i den svenska hälso- och sjukvården. En annan väldigt central del av personcentrering är det här att patienten själv får vara med och vara medskapare i sin egen vård och hälsa. Sara, du brukar ju prata om att de många patienter som lever i långvariga sjukdomar spenderar egentligen väldigt lite tid i vården. Den mesta delen av tiden tar man i hand om sin egen sjukdom i sin egen vardag. Och då handlar det om att vården på bästa sätt måste stödja patienten hur man gör det här
hur man tar hand om sin egen hälsa för att må så bra som möjligt. Och forskningen visar att metoder för det är till exempel patientutbildningar, olika typer av webbaserade stöd eller utbildningar i empowerment. Och evidensen om vad de här olika metoderna leder till är inte helt klar. Men det finns vissa studier som visar på att om man jobbar med patienter med långvariga sjukdomar med de här typerna av metoder så kan man leda till bättre livskvalitet och förbättrade levnadsvanor. Och nu har vi pratat om en del om strategier som handlar om hur man kan jobba med personcentrering i med den individuella patienten. Men vi tänker att det är också väldigt mycket viktigt. En till strategi handlar om att patienten ska få med och välja behandling. Och det handlar om saker, någonting som heter delat beslutsfattande. Så det handlar om att man tillsammans med patienten tittar på vad finns det för evidens kring den här sjukdomen. Vad finns det för för- och nackdelar med olika typer av behandlingsmetoder. Och tar ett gemensamt beslut med patienten om vad som är bäst. Och den här strategin är ganska väl beforskad. Och här har man sett positiva resultat som att patienter blir nöjdare med vårdmötet. Men också minskad oro och ångest i relation till patientens sjukdom. Som sagt, om det som inte bara handlar om det man gör med den individuella patienten så tror vi att personcentrering innebär också att ta vara på patientens erfarenheter och arbeta tillsammans med patienterna när man utformar hälso- och sjukvården. Och det kan man göra genom på enhetsnivå, alltså man har med sig patienter i kliniska förbättringsteam till exempel, eller på strukturell nivå. På Karolinska sjukhuset har man till exempel patienter i ledningsgrupper. I Kalmar har man också patienter i ledningsgrupper. Så det finns mycket olika metoder för det. Och sen tänker vi också att det är viktigt att man måste möta och följa upp personcentreringen. Att man inte bara tittar på de medicinska utfallen och på processmått som hur lång tid saker tar, utan man faktiskt också frågar patienterna om deras upplevelse och att det är en väldigt viktig del i uppföljningen av vården. En annan viktig slutsats från den här forskningsantologin som vi tog fasta på var att om man tittar på den kunskapen som finns om personcentrering så handlar den kunskapen väldigt mycket om just personcentrering i mötet med mellan patienten och profession. Men däremot finns det ganska lite kunskap i forskningen kring vad man då behöver göra för att skapa förutsättningar för det här mötet. Vad behöver man göra på vårdgivarnivå och landstingsnivå, alltså på organisations- och systemnivå? Och här som sagt, här vet man inte så mycket vad det egentligen är som funkar. Men vi tror att om man ska genomföra en genomgripande förändring mot ett hälso- och sjukvårdssystem som ger en mer personcentrerad vård, då kommer det inte räcka med att bara jobba mer i vårdmötet, utan det kommer behöva förändringar på alla nivåer. Och om då saker som stödsystem, styrning och ledning, kultur, den typen av frågor fortfarande utgår från andra värden men man förväntar sig att vårdmötet ska vara personcentrerat så blir det sannolikt svårt. Så personcentrering kommer behöva vara ett förhållningssätt som sker på alla nivåer i hälso- och sjukvården. Till exempel i styrning och ledning, att det är en viktig utgångspunkt. Som sagt, vi tror att man måste ha personcentrering med som en utgångspunkt i styrning och ledning. Och här tror vi att det finns stora utvecklingsbehov i svensk hälso- och sjukvård. Och som hälso- och sjukvården är organiserad idag så ser vi att den är främst organiserad utifrån de olika medicinska specialiteterna och utifrån olika yrkesgrupper. Och systemen och tjänsterna har alltså designat utanför vårdens logik och vårdens organisation och har liksom ett organisationsfokus. Och i det här organisationsfokuset har man också givit ett företräde till den professionella kunskapen om vård och behandling, vilket såklart är väldigt viktigt. Men det gör ju också att man ganska ofta gör antaganden om vad patienter vill och vad patienter behöver utan att man egentligen har undersökt det. Och det finns intressanta studier som visar att vad patienter vill kan skilja sig ganska markant från vad läkare tror att patienter vill när man tittar på det. Och att patienter också ganska ofta väljer en annan behandlingsmetod om de får tillräckligt bra information än vad läkaren tror att patienten skulle välja. Och där handlar det om att man i styrning och ledning då måste gå från ett organisationsfokus i vården till ett tydligare användarfokus. Där man har användarens behov i centrum. Och då kräver det ju då att man har kunskaper om patientens erfarenheter på alla nivåer i systemet. Både i verksamheterna och på högre nivå i styrning och ledning. Och som sagt, det kan handla om att ha med patienter i ledningsgrupper, det kan handla om att man som chef och ledare efterfrågar kunskapsunderlag i sitt beslutsfattande om vad patienterna faktiskt tycker om vården och vad patienterna har för erfarenheter. Och har utvecklat beslutsfattanden som i större utsträckning bygger på patienterfarenheter.
Men här tänker vi också att det är väldigt viktigt att det här inte blir toppstyrt arbete. Jag pratade med en läkare som berättade att han hade fått ett e-mail som sa att nu jobbar vi personcentrerat i den här regionen. Och ingen mer information och så, inget utvecklingsarbete. Och han blev ju bara jätteprovocerad och tyckte att personcentrering verkade jättefånigt. Så jag tänker att det är väldigt viktigt att det här är någonting som sker både uppifrån. Att man visar från ledningshåll att det här är viktigt, men att man tar reda på eller tar vara på det engagemanget som finns hos medarbetarna. Det var det som jag tänkte säga på mina 10 minuter. Mm. Stort tack, Kajsa. Ja. En sak som jag tycker är intressant med de här frågorna är att det är många, i alla fall initialt, vi kanske har kommit lite längre nu, men initialt som liksom blandade ihop det här med bemötande frågor. Kan du redogöra för vad är skillnaden? Alltså det här med att man ska behandlas med medkänsla och respekt, tänker vi att det är en viktig del av personcentrering. Men man kan ju vara trevlig och vänlig men ändå inte engagera patienten och göra patienten delaktig. Så att det är väl en viktig del är såklart det här med att det är ett gott bemötande. Men det behöver inte betyda att man ser till att patienten, att man efterfrågar patientens erfarenhet och resurser. Så det är liksom en liten del, men personcentrering är så mycket mer än det, kan man säga. Mm. Och sen är det också den här frågan om att även om man i varje enskilt möte ger patienten väldigt gott bemötande, så kan, när vårdkedjan sen länkas ihop, så kan liksom organisationen i stort vara kraftigt oempatisk. Så kan det vara. Det kan ju vara så att varje vårdmöte att man får ett bra bemötande, men om man sen inte har någon aning om hur de här olika delarna av vården hänger ihop, så blir det ju väldigt förvirrande och svårt för patienten i helhet. Mm. Så det handlar väl om att man måste se det inte bara på liksom de enstaka episoderna i vården, utan faktiskt titta på hela processen för patienten. Det är också intressant att länka ihop det här med andra analyser och rapporter som ni har gjort förut. Du pekade på den här som är gjord där man jämför, man tittar på hur patienter upplever vården i olika länder, och så kommer vi då dåligt ut, vi svenskar, på de här frågorna om delaktighet och information och tillgänglighet bland annat. Vad tror du det är som gör att vi får så dåliga svar där jämfört med andra länder? Ja, det är en svår fråga, men det som vi kan se om de analyserna som är den största skillnaden mellan Sverige och de andra länderna som deltar är att vi har en betydligt lägre personkontinuitet i den svenska hälso- och sjukvården, att man i mindre utsträckning träffar samma läkare. Det är det som vi kan se liksom skiljer ut Sverige mest med de andra länderna, även om vi inte tittat direkt på kausaliteten. Men vi har också sett andra studier där personkontinuitet har liksom starka associationer med att man upplever att vården har hög kvalitet som patient. Mm. Och då, eftersom ingen i debatten i alla fall brukar uttala sig mot kontinuitet, utan alla är liksom i princip överens om att det är en bra idé. Många tycker att det borde lagstiftas som en fast läkare eller så vidare. Varför händer inte det då? Det är väl en väldigt svår fråga, men det som man kan se i de här jämförande studierna med det svenska hälso- och sjukvårdssystemet och andra länder är att vi delvis har en mindre andel allmänläkare i Sverige. Medan i andra länder så har man liksom fler allmänläkare, men vi har väldigt mycket specialister, sjukhusläkare. Mm. Så det kan väl vara en del av det. Mm. De här frågorna om ett personcentrerat arbetssätt, de kan ju beröra dels alla professioner som jobbar i sjukvården, patienter naturligtvis. Men ni är också väldigt mycket inne på att det måste upp på ledningsnivå. När ni har gjort ert arbete, vilket intresse har ni sett från sjukvårdsledningar att ta sig an de här frågorna på ett systematiskt sätt? Jag tycker att det finns ett stort intresse av att öka personcentrering i vården, men jag tror att det finns kanske en bit kvar till insikten om att man som hög chef faktiskt också måste förändra sitt sätt att utöva ledarskap och sitt sätt att agera. Att det är kanske en insikt som fortfarande behöver. Det behövs liksom nya arbetssätt och de behöver utvecklas, tror jag. Mm. Och med nya arbetssätt så är det ju underförstått att de gamla arbetssätten måste flytta på sig, eller man måste sluta använda dem. Och det brukar ju vara en av de svåraste delarna i förändring, att släppa det som man har gjort förut. Finns det någon som du vill lyfta fram som har gjort det här extra bra eller har kommit på god väg eller så? Ett gott exempel. Det finns ju ett antal regioner som har satt igång ett väldigt strukturerat arbete med personcentrering. Västra Götalandsregionen och Blekinge och Norrbotten. Det finns ganska många olika exempel. Sen kan inte jag riktigt uttala mig hur vidare det är någon som där har liksom nått hela vägen upp till ledningsnivån. Men det finns ju många landsting som är på den här frågan och jobbar på det på ett strukturerat sätt. Mm.
Tack så mycket, Kajsa. Du får gå och sätta dig vila en liten stund, så ska vi få höra nu från Sara Sim som är projektledare på SIS, som Swedish Standards Institute, som då ska berätta om hur man kan med hjälp av standarder komma åt utveckling på det här området. Välkommen, Sara. Tack så mycket. En applåd. Jag jobbar som projektledare på SIS, bland annat då med ett Europaarbete och ta fram en standard inom patientdelaktighet, vilket är det jag kommer gå igenom för er idag. Och ni kan ju kanske undra lite grann, vad är egentligen en standard? Inom standardiseringsvärlden så brukar vi säga att det är en gemensam lösning på ett återkommande problem. Och det kan ju vara allt ifrån att det är saker som felkopplas i vården och man behöver se till att det inte kan ske för att det är en patientsäkerhetsrisk, till att det är processer eller rutiner som man behöver förbättra för att det finns en problematik i det. Alla standarder tas fram i samarbete mellan de parter som berörs av det område som standardiseras. Och då ska man nå en sån bred förankring som möjligt, och man ska se till att så många från samhället som kan beröras av området är med i framtagandet av standarden. Det är också konsensusdrivet, vilket innebär att man ska komma överens om slutprodukten, den publicerade standarden. Det betyder inte nödvändigtvis att man är överens om allting, men man ska komma fram till en gemensam acceptans på det finala dokument eller den standarden som man publicerar. Många gånger så bidrar standarder till att skapa enhetliga rutiner, höjer kvalitet och säkerhet, kanske framförallt inom vård- och omsorgssektorn, och även undvika missförstånd för att man har ett gemensamt referensdokument som man kan luta sig emot. Många gånger sparar också resurser i form av tid och pengar, för man vet vad som gäller och man kan satsa tid och pengar på annat. Och i grunden så är standarder frivilliga att tillämpa, men de kan fungera som obligatoriska referenser, till exempel i föreskrifter från myndigheter, till exempel inom byggsektorn så finns det sådana standarder, eller till exempel i upphandling när man hänvisar till en specifik standard. Standardisering kan bedrivas, i olika nivåer, som ni ser den här lilla runda cirkeln längst upp. Antingen nationellt, rena svenska standarder som bara finns i Sverige. Då är det SIS som tar fram dem. Eller att de tas fram på Europanivå hos SEN. Och per automatik så blir alla Europastandarder också svensk standard, eftersom vi är med i EU. Så fastställs de som svensk standard. Ytterligare en nivå är att ta fram standarder som är globala på ISO-nivå. Och i många fall så kan ISO-standarder också antas som Europastandard, och sen då blir det en nationell standard i Sverige. Standardiseringen bedrivs under 4 viktiga principer. Öppenhet, och det innebär att alla som vill delta och ta fram en standard ska kunna göra det. Man stänger inte dörren åt någon. Konsensusdrivet har vi redan varit inne på, att man ska komma överens. Man kan inte ha väldigt starka motsättningar och olika syner på det som man tar fram. Dessutom så är det frivilligt, både som vi varit inne på, att använda en standard, men även frivilligt att delta. Så även om vi tycker att en organisation eller en part skulle vara väldigt viktig för ett visst arbete, så kan inte vi bestämma vilka som ska vara med, utan det är frivilligt. Och det är också intressentstyrt. Så SIS bestämmer inte vilka standarder som vi tycker att det finns ett behov att ta fram, utan det är samhället som bestämmer det. Och då kommer vi över till patientdelaktighet och vad grunden till varför vi jobbar med det här arbetet. Och det är ju lite grann som man redan har varit inne på. Vi har ju stora möjligheter både för patienten och för vården och för samhället. Både i form av ökad tilltro hos patienten, bättre säkerhet i diagnoser. Man kan göra kostnadsbesparingar och även förkortad till exempel inlagd tid på sjukhus.
Samtidigt så är ju verkligheten en annan. Så trots att patientlagen har ett syfte att stärka patientens roll, så ser man ju att det är bland annat delaktighet som inte har där delaktigheten faktiskt har, trots att patientlagen ska stärka det, så har patientdelaktigheten sen patientlagen infördes gått ner. Så vad är egentligen bakgrunden och vilka utmaningar var det som gjorde att vi har startat det här Europaarbetet? Initiativet till Europastandarden är, ursäkta mig, det är min klocka, som min son som ringer. Jag tar av mig den. Bakgrunden till Europaarbetet är på initiativ från Centrum för personcentrerad vård i Göteborg, som tyckte att det fanns ett behov att ta fram en Europastandard inom patientdelaktighet. Syftet då var att påverka strukturer och processer som är till nytta för både patient och vård. Och det är inte ett syfte att standardisera den medicinska yrkesutövningen, vilket ofta är ett missförstånd, och framförallt inom vissa europeiska länder där man tror att den här standarden är inne och pillar i sånt som man inte ska pilla i, och det, så är det inte. Målet då var att skapa en europeisk plattform där man kan arbeta med frågor kring personcentrerad vård och patientdelaktighet. Och där det första delmålet då är att ta fram en Europastandard där vi specificerar minimikrav för patientdelaktighet. Och patientdelaktighet finns definierat i lagen i Sverige, och det är detsamma i många andra europeiska länder. Även om kanske Sverige inte har en särskilt god särställning för patientdelaktighet, så är det många länder som kämpar med samma fråga. Och här tycker jag att ordförande i den europeiska kommittén, Axel Wolf, han har pratat om att en standard lite grann kan vara limmet mellan lag och medicinsk utövning. För vi har lagen och vi har den medicinska utövningen. Vi behöver någonting som binder det samman, och med förhoppning att en standard skulle kunna göra det. Så vad vi vill göra är att stödja nationella riktlinjer och lagar gällande patientdelaktighet, och vi vill också stödja processen i att öka patientdelaktigheten. Så här ser organisationen eller strukturen ut kring arbetet. Så vi har en europeisk kommitté som heter CEN-TC450 Patient Involvement in Person-Centered Care. Och där är det 34 länder, europeiska länder, som har möjlighet att delta i arbetet, och som alla har rätt att rösta i olika röstningsförfaranden. Vi har strax under 10 länder som deltar aktivt, antingen genom att vara med och bidra med underlag, eller delta på möten och komma med synpunkter, eller att man skickar in sina synpunkter på dokumentet som man håller på att ta fram. Axel Wolf på GPCC är ordförande, och jag fungerar som sekreterare i den europeiska kommittén. Den svenska kommittén heter CIS-TECO-602, patientdelaktighet i personcentrerad vård. Och det är vad man kallar en spegelkommitté till Europakommittén. Så varje land har en möjlighet att skapa en spegelkommitté som är med och bevakar och påverkar arbeten som pågår i olika europeiska kommittéer. Och Carl är ordförande i den här svenska kommittén och kommer också vara med i paneldiskussionen. Det finns i nuläget 17 deltagande organisationer som är med och påverkar den här standarden från svenskt håll. Och det är både yrkesföreningar och förbund, regioner och företag och olika patientrepresentanter också. Och det är en kollega till mig som jobbar som projektledare i den här kommittén. I standardsammanhang så pratar man om omfattning, och det är det som definierar innehållet i en standard. Och i det här fallet så är omfattningen att
det ska vara minimikrav för att möjliggöra patientdelaktighet för att skapa gynnsamma strukturella förutsättningar för personcentrerad vård. Det är en standard som är tänkt att användas både före, under och efter den faktiska vården. Och den ska även användas på strategisk nivå. Både för kvalitetssäkring och förbättring. Exempelvis vid upphandling, utbildning och handledning och även i forskningssammanhang. Hur är då den här standarden tänkt att användas? Och här tänker vi att den här standarden ska inte vara specifik för en specifik hälso- eller sjukvårdstjänst. Det ska vara alla typer av sjukvårdstjänster. Vi har från Belgien en hel del tandläkare som deltar i europeiska kommittén. Vi har också en homeopat med. Dokumentet eller standarden är inte tänkt att hantera omsorgstjänster. Men däremot så är det ju många gånger som omsorg går hand i hand med hälso- och sjukvård. Och därför tänker vi också att det kan vara en bra vägledning även för omsorgstjänster. I alla fall i samband med hälso- och sjukvård. Vad gäller kontakt i den här standarden så ska inte den specifik, utan den ska inkludera alla olika typer av interaktioner mellan patient och vårdpersonal. Den ska också användas operativt i det direkta arbetet med att utveckla partnerskap mellan patient och personal. Men ska också användas strategiskt så att man ser till patientdelaktighet både i utformning och olika typer av beslutsfattande så att det är högre upp förankrat. Den här bilden visar hur strukturen ser ut över standarden. Så vi har 4 stycken kravställande delar där vi ställer krav. Det är patientberättelsen, partnerskapet, dokumentation, planering och informationsdelning. Och sen är det patientdelaktigheten i förvaltning, organisation och policy. Kraven för de 3 första delarna delas upp i 2 stycken underkategorier. Så dels har man organisationsnivå och sen så den specifika vårdkontakten. Sen har vi också någonting som bara är informativt men som ska fungera som stöd för den som läser standarden. Och det är en förklarande bilaga med fallbeskrivningar där man kopplar ihop fallbeskrivningar och de situationer man möter med explicita krav i den kravställande texten. Och sen har vi en förklarande bilaga för patientdelaktighet i olika nivåer och faser av hälso- och sjukvård. Det här är ett exempel på patientberättelsen, en väldigt förkortad struktur så att ni ser hur det ser ut. Men det finns en allmän beskrivande del för att ge läsaren en bild av det vi vill åstadkomma. Och sen är det då krav som är indelade både på organisatorisk och nivå och vårdkontakt. Börja min tid? Ja. Så som ni ser så finns det specifika krav som vi ställer. Vi skriver inte hur utan vi beskriver vad det är man ska uppnå. Jag vill avsluta med att nämna att det finns en stor möjlighet att påverka det här standardförslaget. Det kommer ut på remiss i alla länder i Europa i juni till juli. SIS har en tjänst på webben som heter Kommentera. kommentera.sis.se och där kan man söka efter standarden när den har kommit ut. Skapar man sig ett kostnadsfritt konto där så kan man se till att skicka in sina kommentarer om man har några. Och man kan dessutom tipsa andra som man tycker borde se den både för kunskap eller för att kunna komma med synpunkter. Dessutom så har SIS ett remissseminarium i början av juni, den 11 juni. Klockan 10-12 så är det någon som är intresserad av att delta på det för att skaffa sig en bild av standarden så är ni jättevälkomna och kan kontakta mig. Och där finns min e-mailadress. Tack så mycket Sara. Ja, tack. Ska vi se om någon i publiken har en fråga till dig
Och medan ni tänker på det så kan jag fråga det som jag undrar. Om jag nu säger att ni kommer överens, eller kommer överens om att inte vara överens, eller vad som är målnivån här. Och så får vi en sån här standard och så kommer den ut och så kommer jag till vården av en anledning. Hur märker jag att det finns en standard? Ja, hur du märker att det finns en standard. Du märker väl inte att det finns en standard, men förhoppningen är väl att man använder sig av standarden så att patientdelaktighetsarbetet förbättras. Mm. Mm. Men däremot så finns det ju, standarden finns ju tillgänglig, så även du som patient kan ju hitta den. Mm. Mm. Men om den funkar, då är jag mer delaktig. Då blir jag mer delaktig i vården. Ja, det är ju det vi vill uppnå. Ja. Om den funkar så ska du bli mer delaktig i vården, ja. Mm. Spännande. Frågor? Jag tänker, en av de sakerna som vården ju brottas med är att å ena sidan så vill man jobba för att alla ska få samma vård. Man pratar mycket om standardiserade vårdförlopp har man infört i cancervården till exempel, där man ska se till att det följer en viss mall. Och sen i andra änden av det så ska ju vården vara individuell och anpassad efter precis dig. Mm. Du säger att standarden ska inte ge sig in på det medicinska utövandet. Men hur drar man gränsen? Det medicinska utövandet är ju läkaren exempelvis som bestämmer vad det som finns att tillgå. Men däremot ska ju patienten bjudas in i beslutsfattandet kring vad patienten tycker att den har behov av. Mm. Mm. Men då ska standarden ska inte bli obehagliga fyrkantiga boxar som man måste förhålla sig till? Nej, och inte heller så ser vi ju på alla patienter på ett och samma sätt, utan möjligheten ska ges att involvera patienten på olika sätt. Vi säger inte att det ska, men det ska alltid finnas möjligheter. Mm. Tack så mycket Sara Sim. Du kommer tillbaka om en liten stund. Tack. I panelen. Och nu så ska vi då få höra från Sara Riggare som är både forskare och spetspatient och osedvanligt intresserad av standardisering. Varmt välkommen Sara som får en applåd tycker jag. Tack. Jag är osedvanligt intresserad av mycket olika saker, men standardisering är faktiskt en av dem. Jag är projektledare för ett projekt som heter Spetspatienter, en ny resurs för hälsa, som har ett antal projektpartner, jag kommer visa dem alldeles snart, och som har stöd som från Vinnova. Och jag har med anledning av en del aktuella händelser valt att prioritera om lite. Jag kommer hoppa över några bilder, men jag kommer till det senare, så jag kommer märka att jag kommer stressa över några stycken. Väldigt intressant att höra föregående talare. Det här är en väldigt intressant och ny, tycker jag, skärning på saker som jag ser fram emot att diskutera lite senare. I projektet Spetspatienter så pratar vi om att vi vill få fram fler patienter som vet, kan och vill mer. Och ett samhälle som kan möta deras behov. Och hur många här inne har hört ordet spetspatient innan det här seminariet? Oj, nästan alla. Det går bättre och bättre här, det är roligt. Men det är däremot inte alla som vet vad en spetspatient är. Och det tänkte jag berätta lite hur vi ser på det från projektets sida. Vi har gått fram och tillbaka och vi vill egentligen undvika att definiera det för hårt. Men vi har ändå någon sorts beskrivning av det. För att vi vill inte utesluta någon. Men vi ser det som att en spetspatient är en patient eller en närstående som vet, kan och vill mer. Och det är egentligen en väldigt viktig skillnad mellan en patient och en spetspatient. Att en patient kan inte vara en närstående i sig, men en spetspatient kan vara en närstående. Det vill säga att man omfattar även kunskap hos familjemedlemmar och andra som bryr sig om personer med sjukdomar. Och att utifrån sin egen kapacitet och funktionsförmåga så hanterar spetspatienter sina hälsoutmaningar på ett konstruktivt och kunskapsbaserat sätt. Och använder öppet sina erfarenheter för att förbättra vården och eller hälso- och sjukvårdssystemet. Och det här är viktigt både för sig själva och för andra patienter. För att det handlar inte om att skapa en ny patientelit, utan det handlar om att vi som går före och plogar väg kan bana väg för dem som inte kan eller orkar eller vill själva. Och i projektet så arbetar vi för att etablera en nationell och diagnosoberoende samverkansplattform för patient- och närstående frågor. Och pågår nu det här året ut och vi ska kartlägga behoven och testa lösningar. Ett antal projektparter, 15 till antalet, spridda från akademi, patienter, närstående, företag, offentliga organisationer och vårdgivare.
brett och brokigt, och faktiskt den här stora gruppen har varit både en förutsättning och det enda sättet att få fram de här resultaten och det engagemang som vi har fått fram i det här projektet som har gett upphov till det vi fortfarande jobbar med. Vi utgår i projektet från patientlagen, som jag nämnde tidigare, och som syftar till att stärka och tydliggöra patientens ställning och främja integritet, självbestämmande och delaktighet. Och vad är då de här begreppen? Det är lätt att säga, det låter jättebra, det är ingen som kan vara mot det här, tänker jag. Men vad betyder de där orden? Hur mycket kan man förvänta sig? Och vad betyder de för olika personer? Jag tänker att, vad är delaktighet till exempel? Är det att så många gånger framställs att jag som patient ska göras delaktig i vården? Eller handlar det om att vården ska bli delaktig i mitt liv? Är det jag som ska bjuda in till delaktighet eller är det vården? Det kan man ju fundera på. Och jag tyckte det var väldigt bra det Kajsa berättade om det här skilja på vårdmöte och organisationsnivå av delaktighet. Och det gör vi också i projektet Spetspatienter. Vi skickade ut en enkät och tittade på frågade om ett antal faktorer. Där vi plockade 6 faktorer som vi tyckte som har med vårdmötet att göra och 7 som har med mer systemnivå att göra. Och de här valde vi ut på olika sätt. Vi säger inte att det är de enda som är viktiga. Vi säger inte heller att det är de allra viktigaste. Men vi valde ut några olika aspekter. Det var innan egentligen rapporten kom, så det var lite work in progress där. Men det var de här aspekterna vi valde ut. Bemötande, att vårdpersonalen kunde på det man söker för som patient. Stöd till egenvård, kommunikation med vården på sätt som passar en själv med före, under och efter besök. Tillgång till information som vården har om dig som patient och att man får vara delaktig i beslut som nämndes nyss också. Och systemnivån, det vill säga medskapande, att man kan vara med och medskapa på organisationsnivå. Vi skickade ut den här enkäten och fick väldigt stort gensvar. Vi fick över 1000 svar på 2 dygn. Och de här itratten där har med vårdmötet att göra och den där bollen nere där har med själva mer med organisationsnivån att göra. Jag kommer inte gå riktigt in i detalj så mycket som jag brukar med det här, men vi fick 1322 svar. Och där alla de saker som har med vårdmötet att göra bedömdes som väldigt, väldigt viktiga. Man kan sätta hur viktigt det var på en skala från 1 till 7, där 4 då är neutralt. Och alla de i tratten var i genomsnitt mellan 6 och 7 bland de här 1322 svaren. Så de gick inte särskilja. Och medskapande sattes som lite mindre superviktigt. Så det handlar mellan 5 och 6 i medeltal. Så frågade vi också hur väl uppfyller vården det här för dig? Och där blir bilden då en annan. Där man är nöjd med tillgång till information. Eller man i alla fall, det är den enda som ligger ovanför 4. Det var samma skala där. När det gäller delaktigt beslut och bemötande så är man neutral. Det ligger plus minus på 4 då. I medeltal. Och de här i mitten där ligger klart under godkänt skulle jag säga för de faktorerna. Men sen är det här med delaktighet på organisationsnivå eller på systemnivå som är egentligen det som intresserar mig mest. Tittar man på den allra sista paragrafen i patientlagen så står det patienten och dennes närstående ska få möjlighet att delta i vårdgivarens patientsäkerhetsarbete. Det tolkar vi som att lagstiftarna uttryckte ett intresse för patientdelaktighet på systemnivå. Och då gick vi in lite mer detalj på de här frågan som gällde medskapande där som var på slutet, samskapande medskapande. Och den fullständiga frågan är hur viktigt är det för dig att få möjlighet att samskapa vården, det vill säga vara delaktig i hur vården utvecklas och organiseras utöver ditt eget vårdmöte. Då var det 75% som satte 5, 6 eller 7 på den frågan. Det vill säga sa att det var viktigt. Vilket var lite lägre än de andra, de som har med vårdmötet att göra. Så vi gick vidare med det här och tittade på de 1048 som sa att det här var viktigt. Och såg hur väl vården uppfyllde det här för dem. Och drygt 60% var klart missnöjda, satte 1, 2 eller 3 på den. Som med hur mycket man ges möjlighet att vara med på systemnivå. Så jag hävdar då att det finns ett stort intresse för det här och det finns en stor möjlighet att ta tillvara här. Det finns en tappad möjlighet att det finns engagemang som inte idag får utrymme från personer som vill göra mer. Det stöds också av en annan undersökning som SKL gjorde där de tittade på beteenden och behov i
primärvården. Så där 95% av befolkningen vill göra mer själva för sin hälsa och vård än vad systemet för närvarande tillåter. Så det är klart att det finns ju resurser som inte idag används. Men där tycker jag man ska vara försiktig och säga att patienten ska aldrig bli en resurs i vården. Så patienten ska vara en resurs i sin egen hälsa. Och det är en viktig skillnad. Och jag har en teori om vad det här beror på. Den här spänningen att det känns som att det liksom glappar ibland i vården. Det här är min tolkning av hur kunskapsöverföring sker i traditionell vård. Bygger på boktryckarkonsten från 1400-talet. Och tänker man efter så tror jag knappast att Gutenberg kunde förutse att hans boktryckarpress skulle leda till att människan flera hundra år senare skulle gå på månen. Men det har han ju faktiskt gjort. Så vad jag menar med det är att vi kan inte förutse vad innovationer kommer att leda till på det stora hela. Och den här logiken som jag ser det ligger till grund för den mycket av de betalningssystem, lagstiftning, strukturer och regelverk som vi har i vården idag. Som bygger på logiken att kunskapen kommer i en bok som alla inte har tillgång till och som alla inte förstår innehållet i, alla inte kan omsätta till någonting man kan använda för sig för egen situation. Utan uttolkare som vården, läkare och andra forskare också får tolka ut och tala om för oss vad det betyder. Men så här ser ju inte världen ut idag, utan det handlar ju om att vi alla bokstavligt talat har all världens kunskap i våra fickor. Och det här leder till friktion, som jag ser det. De här aktuella händelserna jag nämnde tidigare var att igår kom det en årets bästa patient kommer sig av att jag blev triggad av en humorvideo som heter Googla aldrig dina symptom som kom ut för 3 år sedan. Den kom igår ut på engelska. Och jag tänker att det är också intressant att se att den fortfarande lever, att den debatten inte har kommit längre. Och jag förstår att den syftet med att ironisera över nutiden och situationen vi har med folk som söker kunskap på nätet. Men ironi funkar dåligt från ett makt- och hierarkiskt övertag. När det då är en läkare som sjunger om att googla dina symptom för då dör du. Så blir många upprörda och reagerar kraftigt på det. Och jag tror att det finns en förklaring i den här bilden där man kan se att vi befinner oss i olika världar. Där vården befinner sig i strukturmässigt i den vänstra bilden. Medan vi patienter mångt och mycket och vi alla egentligen i våra vardagar befinner oss i den högra bilden. Jag vill kort gå vidare till bara att nämna att i delbetänkandet från utredningen för god och nära vård så står det att det patienter som önskar ta ett större eget ansvar för sin hälso- och sjukvård ska beredas självklar möjlighet att göra det. Och så vill jag bara kort slutligen beröra min tanke om patientdelaktighet. Jag ser det som att man kan bygga det på empowerment som man kan översätta med egen makt. Och där använder Världsbanken definitionen att empowerment är att stärka möjligheterna för en individ eller en grupp att göra aktiva val och att agera på de valen. Och jag ser som, i det fallet handlar det såklart om fattiga länder och det arbete som Världsbanken gör där. Men jag ser det som att om man tittar på patientsituationen så patientdelaktighet är ett verktyg för att stärka egenmakten. Och SBU gjorde en rapport här om året som tittade på patientdelaktighet och sa att det relaterar till personcentrerad vård. Delat beslutsfattande stöd till egenvård. Och jag ser det som att om man ökar patientdelaktigheten så får man ökad egenmakt, kunnigare patienter och förbättrad hälsa. Då har jag lekt med lite olika logiker och tankar och gjort en delaktighetsbarometer. Så det här är en syn som man kan ha på delaktighet. Delaktighet är ett ganska fluffigt begrepp än så länge. Och jag ser det som att för att göra riktigt vasst så behöver man ha någon definition som man kan operationalisera. Ökar den här åtgärden möjligheten för patienten att göra aktiva val? Nej eller ja. Och ökar den också möjligheten att agera på de valen? Nej, ja i någon utsträckning eller i stor utsträckning. Kan man leka med att stoppa in olika tjänster eller olika åtgärder i det här? Om man tänker sig till exempel en frågelåda, en förslagslåda i ett väntrum. Den ökar ju knappast möjligheten för patienten att göra aktiva val. Men det behöver inte betyda att man ska sätta upp den, men inte av det skälet att man ska öka patientdelaktigheten enligt den här definitionen. Sen kan man ju titta på 1177 och möjligheten att läsa sin egen journal. Den ökar ju möjligheten att göra aktiva val och ökar möjligheten i någon utsträckning att agera på de valen.
Så här kan man plocka in olika saker och testa lite, se om det stärker patientens möjligheter eller inte. Vill ni läsa mer om dagens om spetspatienter så finns det på dagenspatient.se. Ni kan också följa oss på Twitter och Facebook och alla möjliga sociala medier. Tack så mycket. Tack så mycket, Sara. Då ska jag be att Sara tar sin panelplats, ja, ihop med resten av panelen som gärna får komma upp här. Och så får ni i publiken slå er ner och tänka på frågor som ni vill ställa. Den här diskussionen om patientdelaktighet, den har ju pågått under lång tid. Det finns till och med... det finns massa forskning egentligen, och det finns en utveckling som har börjat ske och den har tagit plats i debatten på ett väldigt tydligt sätt. Men hur mycket har hänt i praktiken, tycker du, Carl Svedberg, som är här som vår representant från professionens sida? Ja, än så länge mycket begränsat när vi gör våra... Nu vet jag inte om du är på. Jag tror du är på. Jag tar upp lite. Ja, så. Nu, bra. I praktiken inte så mycket. När vi gör våra studier, då arbetar vi ju enligt ett protokoll och vi ser till att det förändring som ska ske, den struktureras och man genomför det och sen ser man effekter av det. Men sen är det här att genomföra det i vården är svårt, det tar tid och vilket inte vården inser efter ett bra tag. Och ett av, om man bjuder in till delaktighet så finns det ju en asymmetri. Alltså vad man än säger så är patienten inte i symmetri med till exempel läkaren. Och det är svårt för läkarna att inse och förstå. Det tar tid. Men har man bara målet och tydliggör, men standarden är för att man ska kunna tala om det på samma sätt, med samma språk och säga, det här menar vi och det här menar vi inte. Och i vår forskning var därför vi ville ha det, därför att kunna beskriva ett projekt med en metod så är det väldigt, inte minst på Europanivå när vi söker EU-medel, vad talar vi om? Det krävde väldigt långa beskrivningar och folk förstod det, var väldigt svårt att göra. Men standarden kommer att underlätta för organisationer, den som Sara berättade, den täcker ju från makro till mikronivå så att säga. Mm. Och det är väldigt viktigt att det måste finnas en förändring på organisationsnivå också. Mm. Annars kommer det inte att funka. Vi ska återkomma till standarden alldeles strax. Men jag tänker ofta när man försöker genomföra en förändring så försöker man ju göra den förändring man vill ha angelägen för många olika parter så att man tillsammans kan driva på en förändring. I jämställdhet kan det handla om att man visar att blir det jämställt så får kvinnor högre lön och då blir det också bra för papporna så kan man vara föräldralediga med sina barn och att man har det blir ett gemensamt tryck så att säga. Vad skulle du säga utifrån läkarens roll eller vårdpersonalens roll? Vad tjänar vårdpersonalen på att få mer delaktiga patienter? Ökad tillfredsställelse med det arbete man gör. Och det har vi sett i studier. Att det är ju ingen som inte vill arbeta så här. Men att alla ska göra det teamet och hela tiden. Det är det som är skillnaden när man förändrar. Att många arbetar så här och kanske nästan hela tiden. Men hela teamet måste göra det. Och det är det som är ett av förändringsarbetets utmaningar. Mm. När jag träffar personal ute i vården så de flesta jag träffar är helt övertygade om att de jobbar så här redan. Ja. Ja. Och det mötte vi också i ett projekt som vi hade med primärvård från sjukhus till primärvård så sa vi primärvård, ja, vi jobbar ju redan så här. Och vi fick ju ändå förändringar genomför studien. Det vill säga just det här, jag tror hela tiden och hela teamet. Mm. Det är det som så det är det som tar tid också. Mm. Sara, du som har följt och drivit på i den här debatten under ett par år nu. Hur tycker du att den har förflyttat sig? Den har förflyttat sig, sakta men säkert, skulle jag säga, i rätt riktning. Jag minns för, kan det vara 6-7 år sedan, så pratade man om patientcentrering. Och då var det mer så här, hur kan vi mäta det? Ja, men vi kan inte mäta det om vi inte vet vad det är.
Och nu har man ändå rört sig mot någonting som ändå, som vår analys har tagit fram, någonting som ändå går att diskutera mer sakligt. Och för mig spelar det ingen roll om man kallar det patientcentrering eller personcentrering. Det viktiga är vad man fyller med för innehåll. Och nu börjar vi fylla det med innehåll, tycker jag. Men jag vill också säga att det finns utmaningar såklart i det här. Och det är en sak jag vill säga, att delaktiga patienter har ju bättre hälsa. Men eftersom vårdsystemet och ersättningssystemen inte betalar för hälsa utan betalar för vårdinsatser, så är det klart att då är det vårdinsatser man får. Som patient känns det ofta som att vården ser målet med vården att leverera vård, medan vi patienter vill använda vården som ett medel för att nå vårt mål som är hälsa. Och den skillnaden blir också påtaglig i det här sammanhanget, eftersom om vårdmottagningarna vill leverera vård, då tjänar de inte på att ha delaktiga patienter. Det blir bara en störning i det systemet. Mm. Kajsa? Det är väl också viktigt, tänker jag, att personcentrering verkligen gynnar alla grupper. Och att det här med delaktighet inte bara blir för de som är starka och egna resurser, utan alla grupper. Och vi har gjort en studie som vi publicerade för några veckor sedan, där vi sammanvägde olika frågor från nationell patientenkät och tittade på hur man upplevde vårdmötet, om det var personcentrerat. Och då var det frågor kring delaktighet och egen vård och kommunikation och så. Och där kunde vi se att det var stora skillnader mellan delvis åldersgrupper, att de som var äldre var betydligt nöjdare än de som var yngre. Och det säger någonting om de yngre framtida patienterna, att de inte är lika nöjda med hur vården fungerar idag. Men även att det var stora skillnader mellan de som skattar sin hälsa som dålig och sin hälsa som god. Och att de som då skattar sin hälsa som god är betydligt nöjdare med de här olika aspekterna. Mm. Och det är ju problematiskt, för det är kanske just de grupperna som behöver en mer personcentrerad vård. Eller alla behöver det, men speciellt viktigt. Och samma sak när vi tittar på samordning, så säger personer som har en god självskattad hälsa att man tycker att samordningen fungerar bättre än de som har en dålig hälsa. Mm. Så det är viktigt att hitta arbetssätt och metoder så att det kommer alla till gang. Och vad tror du om de unga har högre krav, eller vad man ska säga? Är det sannolikt att tro att de har det även när de blir gamla, eller blir de kanske lite mer nöjda då? Det är väl jättesvårt att säga, men vår tidsanda och så som vi lever vårt liv idag, vi som är yngre, det kommer väl sannolikt fortsätta och inte vara så stor skillnad, även om det kanske vissa saker händer när man blir äldre också. Men det är väl lite av en generationsklyfta mellan hur man ser det på när man är en äldre person och en yngre person, i hur man ser på auktoritet och hur man ser på vårdens roll och sådär. Mm. Mm. Jag vill understryka lite grann varför vi använder begreppet personcentrering och inte patientcentrering. Det är ju så att person, det är vi hela tiden. Patient är vi då och då. Och personfilosofi finns ju ganska omfattande kunskap och forskning kring. Och det är det här personbegreppet som är det viktiga. Det här är ju att förhålla sig på ett etiskt sätt till en annan människa som då och då är patient. Det är ju inte bara när den här personen är patient som man ska ha det här förhållningssättet. Det är därför vi undersöker person. Mm. Tycker du att det är lika viktigt med orden här? Ja, fast jag tror att av ett annat skäl. Självklart är det viktigt att man ser folk som personer och inte som någon slags hjälplösa kollin som är patienter. Men om jag vet vad jag behöver hjälp med och träffar min neurolog en timme per år, då kanske inte jag vill använda den tiden till att prata om mina personfrågor, utan jag kanske vill använda den till patientfrågorna. Mm. Absolut, Sara. Alltså, patientbegreppen ska vi ju naturligtvis inte överge. Nej. Nej, absolut inte. Ja. Men just det här hela förhållningssättet. Jag kan väl säga, varför har det blivit så här? Jag gjorde mina första erfarenhet som läkare för lite över 50 år sedan. Och sedan dess har ju vården genomgått en fantastisk förändring som har kommit patienter till del. Men det har blivit allt mer ett mätande med avbildningar, biomarkörer. Och ju mer jag började mäta det här från kollegor, nu ska vi ta lite prover så ska vi tala om hur du mår. Det blev väldigt främmande till slut. Men det blir väldigt lätt att med den tekniska utvecklingen och alla behandlingsmöjligheter, att man fokuserar på det och så ska man tala om att nu ska vi göra så här och behandla så här. Och då hinner man inte med eller bryr sig inte om att det här överenskommelsen, att vad vill du uppnå? Mm. Och det är ju en väldigt intressant kulturförändring som man, jag vet att du var i Skottland nyligen på en stor konferens. Där har ju vården genomgått en transformation, får man säga, där man pratar om att istället för att säga
what's the matter with you till what matters to you. Alltså att flytta fokus från vad är det för fel på dig till vad är viktigt för dig. Exakt. I den här situationen. Mm. Vi ska alldeles strax gå vidare och borra lite det här med standardiseringarna. Men vi ska först se om det finns någon som vill ställa en fråga till panelen. Ja, det gör det. Varsågod. Du får gärna säga vem du är också. Hej, Mikael Bergström från SKL. Jag tror att det är mycket svårt att lära sig det som man tror att man redan kan. Och därför så säger folk att de redan gör det som de kanske inte kan. Och då behövs det provokativa frågor eller andra saker och ting som hjälper till att se att man inte kunde det. Och själv försöker jag använda inte upp och ner. Alltså jag pratar om uppe på golvet. Och uppe på golvet är där patienterna och vården sker. Och i andra lager har de att skapa förutsättningar för det. Vilket är något annat att förstå om man idag uppfattar sig vara uppe och pratar om dem där nere eller dem där ute. Mm. Finns det andra provokativa frågor eller synsätt som ni tror kan rubba lite grann på det där att jag tror att jag redan vet? Men är du, då jobbar du nere i ledningen på SKL? Det är helt rätt. Det är helt rätt. Det beror lite grann på om man ser sig som stöd eller styr. Vill du ta den, Kajsa? Det som jag tycker man kan säga där kanske i alla fall när jag har lyssnat på eller personer som jobbar i hälso- och sjukvården som har jobbat kanske med en viss patientgrupp väldigt länge och så gör de ett arbete där man involverar patienterna i utvecklingsarbetet till exempel med känslor och metoder så säger de att jag trodde liksom att jag visste alltihopa. Jag trodde jag visste vad patienterna behövde men när jag jobbar liksom på ett fördjupat sätt tillsammans med patienterna för att förstå vad det betyder så kommer man på att det visste man faktiskt inte alls. Mm. Så jag tänker att man måste våga prova tror jag är en väldigt viktig del. Att man måste liksom våga prova att jobba med patienter för att få de här nya insikterna. Mm. Sara? Jag brukar tänka att förändring gör alltid ont och man ska inte backa för smärtan när den kommer. Jag tänker att det vården försöker göra när vården försöker hjälpa oss till beteendeförändringar är att bespara oss den smärta som de tror att vi inte behöver känna för att de vet ju vad som är bäst för oss. Och om de talar för oss att vi ska sluta röka, börja motionera, sluta stressa och äta ordentligt och sova ordentligt så kommer vi göra det, men det gör vi ju inte. För att det är smärtan av insikter som leder till som kan leda till förändring. Och det är samma sak för vårdpersonalen när de behöver förändra sig och se saker på andra sätt. Att man undviker gärna smärta, men det kan leda till något bra. Och självklart är det inte etiskt att som vårdpersonal medvetet tillfoga smärta till patienter för att de ska ändra beteenden. Men det är ändå en intressant observation som jag har gjort när jag sett folk runt omkring mig. Vad som får dem att verkligen ändra beteende och mig själv också. Mm. Det är inte det här att man tänker sig till att så här ska jag göra och så gör man det. Det krävs något som tvingar en till att ändra någonting och det gör ofta ont. Mm. Att det krävs att det tar något. Ja, det måste kännas, annars är det inte viktigt nog. Liksom. Mm. Finns det något i standardiseringsarbetet som gör att vi kan känna det i hjärtat? Ja. Carl. Du ser tveksam ut, Sara. Jag tror han är mer kopplad till vården än vad jag är. Så jag tror att det här, hur ska vi få tid med allt det här? Det är ju en vanlig fråga. Och det är klart att själva att sätta sig in i patienten för att skapa den här en hälsoplan vi talar om, en överenskommelse. Det tar lite tid men man vinner i andra ändan. Och det är ju just det som... som just dina siffror visar att vi är inte bra på det här i Sverige med det här överenskommelsen, delaktighetsarbetet. Och man måste ha den inställningen. Och det tydliggörs ju i standarden att de här sakerna behöver ni tänka på. Eller bara för att ni ska arbeta personligt så behövs alla de här grejerna. Mm. Och från organisation och neråt. Och det kommer, jag är övertygad om att ett antal läkare kommer att säga nej, det där kan väl sköterskorna ta hand om. Varför då? Varför säger de så? Ja, men Läkarförbundet är inte med. De lämnade standardiseringsarbetet tidigt och sa att nej, vårdmötet är så viktigt så att vi kan inte, det här kan man inte standardisera. Tyska läkarförbundet är väldigt negativa. Men förhoppningsvis kommer de att ändra sig. Men så är det för närvarande. Och jag märker ju det bland kollegor att ja, men jag tror det är mycket. Jag har inga
tydliga belägg för det, men jag tror det arbetas bättre i primärvården än i slutenvården med det här. Men även där finns det förbättringar att göra, och det har vi ju sett i det arbetet vi gör. Mm. Ligger inte en hel del av problematiken i kulturen också? Ja. Jag jobbar en del med standardisering inom operationer, både med ventilation, operationstextilier och sådana saker. Och det finns ju massor med saker som man inte ska göra i ett operationsrum. Men man gör det ändå. Det finns kläder som man ska bära för att skydda patienten från smitta från personalen. Men man respekterar inte det heller. Utan det är en kulturproblematik i det hela också, som man behöver vända kulturen. Mm. Sara. Absolut, och om jag då ska vara lite provocerande så kanske vi minns en politiker som sa för många år sedan att Norge är den sista sovjetstaten. Jag brukar säga att läkarna är den sista sovjetstaten. Mm. Nu har vi, som av en händelse, så ser en läkare i publiken. Nassim Farrokhnian som... Present company excluded, förstås. Ja, men jag älskar ju dig, Sara, det vet du ju. Nej, men vad jag sitter här och klurar på, jag heter Nassim Farrokhnian, jag och några till har precis bildat E-hälsoläkarföreningen. Just för att inifrån förbundet, ja du har så rätt Carl, måste ta tag i de här frågorna. Och sen så tänker jag på, vet du, jag tänkte på, och vi måste börja nu med grundutbildningarna. Mm. Och då gillar jag det som Viviana Lundberg gör. Ni vet, hon sjuksköterska, kallar sig för biträdande omvårdnadsminister. För det här måste vi göra som team. För att vården måste komma ifrån den här läkarfixeringen. Och att vi måste... ganska omgående börja med att utbilda våra yngre kollegor. För det här är alltså akademiska gesällyrken egentligen, våra utbildningar. Så, eller hur? Mm. Tillsammans med SKL också. Ja, så. Absolut, det ingår i alla programmen på Sahlgrenska akademin. Det är 16 program. 16 program, bra. Var det någon mer fråga här som du tyckte det viftades? Du sträckte dig lite, så. Ja, varsågod. Nassim tog den frågan jag ville. Ja, just det här att det här måste ju in i utbildningen. Men det är ett exempel just på det här, ja, patientcentrering. Ja, Maria Pregorowski heter jag, jobbar på Paus Åberg kommunikation. Jag har jobbat med vårdfrågorna under många år. Just ett sånt här begrepp där många, som du säger Carl, tycker redan att de jobbar på det här sättet. Alla jobbar i vården, det är ju därför man vill vara där, säger de. För jag tycker om att träffa patienterna, jag vill jobba patientcentrerat, personcentrerat. Men just att komma åt den här kulturen. Och då är det just att börja med utbildningen och börja med ledningen. Mm. Det här mejlet som du, vem var det? Det är ju förfärligt. Mm. Här, nu ska vi jobba patientcentrerat från och med nu. Ja. Det visar att det finns mycket att göra, men det handlar om kultur, utbildning, utbildning, utbildning. Mm. Finns det någonting som, jag tänker att många av dem som dras till vårdyrkena gör ju det för att man vill hjälpa människor. Är det fel sorts folk då egentligen? Alltså det är ju lite märkligt, för att vi patienter vill ju inte vara i vården. Vi vill ju helst av allt var som helst annanstans än där. Och de som jobbar där har sökt dit för att de vill hjälpa folk. Det blir en liten spänning redan där. Mm. Hur borde det vara istället då? Alltså, det borde ju vara så att man stödjer egenvården så mycket som det bara går. På alla möjliga sätt. Stärka patienternas egen kraft och förmåga på alla möjliga sätt. Och även ersätta det såklart, annars händer det inte. Mm. Och det måste vi börja prata om redan nu. Och det har inte riktigt börjat än, skulle jag säga. Och det är ju en annan intressant del av vårddebatten. Att det finns ju ingen som är mot prevention. Den alla är ju för att vi ska göra en massa härliga saker som gör att vi inte blir så sjuka eller i alla fall långt senare. Men i vården så är det ju också, som jag upplever när jag träffar många vårdprofession, att de har ju utbildat sig för att ta hand om folk som är sjuka. Ja. Hur kan man, går det att vända på det, Carl? Ja, absolut. Men det är berört så här, att det är en kulturfråga, det är en etik, och att komma in i det. För att återigen, det här är ju egentligen någon som inte vill, men det här är ju arbeta så här. Men det är att det är många hinder på olika nivåer att komma över för att göra det. Det blir lättare att arbeta personcentrerat, det ger en större tillfredsställelse. Det finns studier som har visat att personalen upplever mindre stress och så vidare. Men det är omställningen är inte lätt. Mm.
Och, men jag tror standarden kommer hjälpa till då, att då kan man prata om samma saker. Att det är det här, nu ska vi göra det här, och så får man bryta ner det förändringsarbetet i olika delmål och så, ja, så ordnar man förändringen. Mm. Ska vi ta en sista fråga där? Varsågod. Jag heter Kia Orback och jag är väl, jag känner mig inte riktigt bekväm här i rummet. Jag har en helt annan bakgrund än de flesta av er. Jag är civilekonom och jag har jobbat med kundfokusering i 30 år. I dagsläget så är jag sedan ett år tillbaka ledamot i Karolinska sjukhusets styrelse. Och vad det säger om organisationsnivån, som jag har lyssnat till er mycket intressanta inspel gör eller säger om, det får andra bedöma. Men jag fick frågan och jag var lika förvånad som er. Men vad jag ville tillföra idag, det är att 1979 då tog jag examen i Lund, på Lunds universitet. Och då var den första professorn där som fick den första professuren i konsument- och kundvetenskap. Det har tagit 30 år tills jag blev inbjuden att vara med i olika styrelser i näringslivet och i statliga bolag och nu i Karolinska med den erfarenheten. Så det var bara en väldigt personlig reflektion över att 30 år kan möjligtvis arbetsperspektivet varit. För nu har ju vi, på tal om läkare då, som Carl tar upp, väldigt många företrädare på de stora börsbolagen, alltså vd:ar och så vidare på systemnivå, som står och bedikar att det är kundfokuseringen och att involvera kunden som skapar värde och resultat. Och det var de tankarna jag tog med när jag hörde er. Tack för ordet. Mm. Ja, Kajsa, då får du avsluta. Ja, det var ju snällt. Men jag tänkte också att man inte ska glömma bort det här faktiskt kopplas till förtroendet för hälso- och sjukvården, som ju de liksom högsta ledningarna i hälso- och sjukvården och politiker har ett uppdrag att se till att vi behåller ett högt förtroende befolkningen för vårt gemensamt finansierade välfärdssystem. Och vi har sett i studier där vi undersöker vad är det som då bygger ett gott förtroende för hälso- och sjukvården. Och det är ju saker som tillgänglighet, kontinuitet, att man känner att man betalar på allvar, att man blir lyssnade på. Så att det här är ju inte bara mysfaktorer, utan det är jätteviktiga faktorer för att vi ser till att vi ska fortsätta vilja betala alla skatt för det hälso- och sjukvårdssystemet som vi alla tar del av. Mm. Och då får vi hoppas att det blir lite tidigare än om 30 år. Men just nu är den här paneldebatten slut, och som vanligt med alla diskussioner om sjukvården så känns det som att precis när man har börjat så måste man sluta. Men stort tack för att ni var med. En applåd. Tack.